Yes! Ja, det är bra, ni är på hugget. Välkomna till Frölunda Kulturhus och premiärkonserten med Göteborg Drumcore och Got Motion. Vi tackar Martin Salomonsson för den första låten där han gjort arr på Miles Davis gamla goding. Och sen så tackar vi Daniel Berg som kanske finns med oss där ute i eten någonstans. Vi har ju också publik här. Vi har folk ute i hela landet som förhoppningsvis tittar på detta. Vi kör vidare med en låt utav vem tror ni? Jo, det är alltså vår huskompositör Daniel Berg och hans goding Celebration! Tack så hjärtligt till God Motion Front Ensemble. Som sagt, varmt välkomna hit. Vi kommer bjuda på både gammalt och nytt. Vi har lite olika ensembler vi hade planerat. Vet ni. Det jag hade inte planerat för en epidemi. Vi hade planerat för ett jubileum och en konsert där vi hade varit 100 på plats här på scenen och flera hundra i publiken. Vi är jätteglada att ni har kommit hit och att ni får plats här idag.
Vi ska ta och skifta lite grann från frontensemble till Göteborg Drum Corps och kort bara så här historien omkring Göteborg Drum Corps och dess uppkomst. Jag har legat ute på nätet länge nu. Jag hoppas ni har följt den i 7 delar. Jag ska bara kortfattat ta det här nu. Och det är ju så att vi har en musikledare, Sven Apelmo, som kläckte idén om att slagelsensembler på typ upp till 10 personer, det var inget att ha. Han ville ha större, han ville ha mer, han ville erövra världen. Och då pratade han med sin nyligen anställde Per. Och kan inte du ta och starta en drumcore? Ja visst, sa jag. Jättekul, sa jag då. Det gör jag så gärna. Och då, efter det så drog vi igång det hela. Erövrat i alla fall delar av världen. Och är ganska kända i indoor-sammanhang som i alla fall den bästa, eller tycker i alla fall vi. Och det tror jag nog vi kan säga, den bästa indoor-gruppen i landet. Sist hann jag inte med att göra detta. Det ska jag göra nu innan Drum Corps börjar. Och det är så här, alla tack så där. Det är ju konstigt, man börjar en konsert med att tacka. Men sist glömde jag det på den konsert vi hade 6:00. Och vi har en mängd människor som man vill tacka. Och jag hoppas att ni tittar där ute. Det var egentligen så här från början. Jag hade hjälp av en herre, en yngling som numera inte är riktigt så ung. Han har passerat de 70, men han var med och hjälpte till att starta det här. Ingemar Landén. Vi kan väl applådera Ingemar sådär. Så kanske han ser oss där borta. Tack Ingemar. Men faktiskt samtidigt så var det en ännu yngre som inte ens har kommit upp i de 50 som var med. Och han har följt och förföljt det här gänget under nu då 31 år. Och det är en alltså helt ideellt slitvarg får vi säga, som har sån kunskap omkring det här mediet. Så en stor varm applåd för Rodrigo Arcos. Sen så kom det till en annan sån här fantastisk människa som gjorde sin debut på VM på Ullevi. Det var ingen dålig debut när vi gjorde vår största spelning hittills. För ja, ni fattar, det var miljoner som tittade på detta. Det var tv-sänt live ut över hela världen. Och vilka gick först om inte Göteborg Drum Corps. Och han som då gjorde sin premiär på Tenors, då hette det Tritoms på den tiden. För jag hade bara 3 tommar och det var ingen mindre än Mikael Osbeck. Han avancerade sen till klockspel och fick spela klockspel på turnén till England innan han hade vuxit in i kostymen som ledare. Sen har du följt mig, tack Mikael. Sen finns naturligtvis otal människor man skulle vilja tacka. Och nu när jag tänker på det så är det Therius Ferrin. Om du ser oss borta i staterna. Han var med och liksom lyfte upp den här verksamheten till den nivå vi håller nu. Johan Hjalmarsson är en viktig pelare. Nu blir jag nervös för nu kommer jag glömma en massa folk. Hjälp mig, hjälp mig. Vad ska jag mer säga? Nej, det är ingen som kommer på någon mer. Det finns ingen mer att tacka. Ja, det finns massor med folk att tacka. Så var det med det. Det var alla tacken. Nu så går vi till attacken mot ett nytt band och det är inget mindre än vad heter det? Det här moderskeppet Göteborg Drum Corps som nu kommer att bjuda på 3 stycken låtar. Är ni på fötterna? Alla är på fötterna? Då kör vi alltså 3 låtar. Get on your feet! Sen har vi en street beat som heter Name Drop och så avslutar vi med låtarnas låt för oss som har hängt med sen första året, Tico Tico. Men här kommer alltså Göteborg Drum Corps. We'll be right back.
Göteborg Drum Corps. Publiken! Tack så mycket för all hjälp. Det är roligt med samba också. Då ska vi gå vidare i programmet och vi säger tack till Drum Corps så länge. Ni som har då föräldrar som väntar tar sig då ut den vägen. Och där kommer föräldrar vänta på er om ni har bestämt den här tiden vid 12:30. Rickard, kan du hålla ett litet vakande öga så att ingen försvinner på vägen? Ja, den vägen, ja. Då så är det dags för batteriet i Got Motion att spela, men jag kommer att säga några ord till här och batteriet, eller drumlinen som du egentligen heter, kommer att göra lite uppvärmningar. Och sen så kommer de också göra en så kallad street beat som avslutning på deras program. Och detta innan vi går vidare till årets show. Och showen är gjord av Robert Ingvarsson och det är en grym show. Och en show som heter Waves. Vi gör den nu alltså stillastående, sen vill man och kan man så kommer man till Mölnlycke och Hulebäcksgymnasiet, Sveriges bästa gymnasium. Och framförallt en fantastisk slagverks- och musiklinje där som jag tycker alla ska prova på någon gång i livet. Eller vad säger ni? Ja, det är klart, man måste det. Reklamfri sändning. Det är alltså så då att där på Hulebäcksgymnasiet så finns det en stor idrottshall och där brukar vi ha ett evenemang som heter Music in Motion. Och där brukar vi behöva väldigt mycket hjälp av föräldrar och andra som kan stötta och hjälpa till på vägen. Showen är alltså skriven utav Robert Ingvarsson. Han bad mig läsa upp några ord omkring den här showen när han har tänkt. Och det är så att han kan inte komma. Och ni kan ju bara gissa vad som har drabbat honom. Det ska jag också säga. Tack förut till Leonard Utbult som vickade så förtjänstfullt för en trummis som råkade ut för det som man inte vill råka ut för. Och tack till Axel Holmgren som också vikarierade för en trummis. Tack till Axel och Leonard. Som sagt, Robert Ingvarsson, han skickade med de här orden som jag skulle läsa upp. Årets produktion, årets showproduktion är alltså inspirerad av vågor. Musiken komponerades till samma lugna vågsvall och bullrande storm som ni kommer att få höra i showen. Varje sats växte fram ur vågorna, med andra ord. Årets produktion är ett försök att föra vågornas talan genom vårt medium, Indoor Percussion Ensemble. Ni kommer nu få höra och förhoppningsvis längre fram även se showen för att få hela upplevelsen. Så var hans fina ord. Men innan ni får se showen och avslutningslåten så tar vi och presenterar årets gäng, drumlinen Got Motion. Varsågoda.
Ja, då var det alltså dags för premiärspelningen med årets show. Årets show som vi jobbar så hårt med för att det är underbart att se varje litet steg framåt i utvecklingen och att man alltid kan ha små mål att jobba emot. De här små stegen är ibland knöliga att ta, men det vi gjorde här innan på förra spelningen, det var magiskt att få uppleva. Så jag hoppas att ni får samma härliga upplevelse här nu. Med hälsningar från Robert Ingvarsson och oss andra i staven i Got Motion så bjuder vi alltså här då på årets show, 2002 års show, Waves, Got Motion. Waves fall and rise again.
Scott Motion med showen Waves. Tack så hjärtligt. Jättebra, grymt bra jobbat. Vi tar nu och avrundar med en sista låt. Och det är ingen mindre än huskompositören kan vi nästan säga då, Daniel Berg, som kom på en idé att man måste ju ha en fartfylld hyllning till det här gänget som fyller 30 år. Så en hyllningslåt och nu kommer er stora stund i publiken. Ni ska lära er en text. Det är svår. Men vi önskar er lycka till. Ni vet, det är alltså Göteborg Drum Corps, men så svårt blir det inte. Utan det heter GDC i den här låten. Kan ni säga det? Ja, det är lysande. Sen andra strofen är då Got Motion. Det klarar ni också, va? Ja, det var ganska bra. Ni kommer få höra sen i vilket tempo ni ska sjunga detta. Temat är också ganska enkelt, så jag tror ni klarar detta. Då så avrundar vi kvällens konsert härifrån Frölunda Kulturhus och tackar tittare där ute. Och vi tackar er i publiken för att ni har kommit. Och vi får alltså hyllningslåten till Göteborg Drum Corps, Got Motion. Oh yeah! Thank you.
Scott Motion! Vi tackar Scott Motion, vi tackar Göteborg Drum Corps, vi tackar alla ledare, vi tackar alla i styrelsen. Ja, fortsätt applådera, trodde jag. Vi tackar alla styrelsen, vi tackar alla som har kommit hit. Och en yeah! Och till er. Oh yeah, vad bra ni är. Tack ska ni ha allihopa. Tack för att ni kom hit. Ja, tack ska ni ha. Underbart att ni kom hit. Hoppas vi ses igen den 5 mars på Hulbäcksgymnasiet. Varmt välkomna tillbaka då. Ja, nu får ni göra vad ni vill, fast ni får inte komma ner på golvet här. För det är så här förbjudet att blanda sig med sina egna. Det är konstiga tider, men ja. Jag vill bara tacka orkestern från styrelsen. Tacka Per, Rodrigo och alla ledarna. Jättefint jobb. Så kan jag säga att jag har en tappad svart mössa. Kan ta mig. Så vill jag säga, har ni inte skrivit på era samtyckesblanketter så ska ni göra det. Vill ha information från styrelsen så ska ni fylla i den här adressenkäten, prata med mig och titta sen i kommentarsfältet längre ner sen så ska jag skriva dit telefonnummer till mig. Anders Lasson! Woo! Tack! Nu blir det inte mer. Tack för oss.